Nu ska vi prata lite grann om Selma Lagerlöf som är en av våra stora författare genom tiderna. Hon föddes 1858 på Mårbacka gård i Värmland. Hennes pappa var löjtnant och hon hade fyra syskon. Och de läste ofta högt hemma och lekte mycket tillsammans. Och Selma Lagerlöf lärde sig från ung ålder franska och engelska bland annat. Hon var hemskolad, för det ansågs vara lite finare av guvernanter. Och riskerade nästan att bli hemmadotter på gården. Men åkte istället till Stockholm lite grann mot sin pappas vilja, som jag förstått det. Och läste på lärarinneseminarium, den tidens lärarhögskola. Så hon blev lärarinna, vilket blev ett allt vanligare yrke för ogifta kvinnor. Det är fortfarande så att det här är en period när det är nytt för kvinnor att ha rätt till att utbilda sig och yrkesarbeta. Så att hon är en av våra liksom pionjärkvinnor på många sätt. Hon arbetar i Landskrona som lärare, medan i hemmet så spelar och superpappan bort allt mer av hemmet, och Mårbacka tvingas de till sist att sälja, vilket beskrivs som en stor sorg för Lagerlöf. Medan Lagerlöf jobbar som lärare så skriver hon otroligt mycket. Hon får ett stipendium så att hon kan ta tjänstledigt och fördjupa sig i sitt skrivande. Och hon debuterar 1891 med Gösta Berlings saga, som blev ganska fint mottagen faktiskt. Och i Gösta Berlings saga så finns ett av, tror jag, våra mest kända inledningar till en bok någonsin. Så att jag tänkte läsa den helt kort, så har ni hört den. Man får se en del av den som en allmän bildning om man inte har läst den. Den börjar så här. Äntligen stod prästen i predikstolen. Församlingens huvuden lyftes. Så, där var han ändå. Det skulle inte bli mässfall denna söndagen så som den förra och många söndagar förut. Prästen var ung, hög, smärt och strålande vacker. Om man välvt en hjälm över hans huvud och hängt svärd och brynja på honom, skulle man ha kunnat hugga honom i marmor och uppkalla bilden efter den skönaste av atenare. Prästen hade en skalds djupa ögon och en fältherres fasta runda haka. Allt hos honom var skönt, fint, uttrycksfullt, genomglödgat av snille och andligt liv. Folket i kyrkan kände sig underligt kuvat vid att se honom sådan. De var mera vant vid att han kom raglande ut från krogen i sällskap med glada kamrater, sådana som Berenkreutz, översten med de tjocka vita mustascherna och den starka kapten Christian Berg. Och så fortsätter det. Men redan i den här första meningen, äntligen stod prästen i predikstolen, så anar man liksom vad som kommer senare i stycket. Man förstår att okej, men prästen har inte varit där förut. Varför har han inte det? Och redan där börjar liksom historien vecklas upp i den där allra första meningen. Så den är ganska berömd. Hon debuterar alltså 1891, och redan 1898 så lever hon på heltid som författare och försörjer sig som det. Hon har möjlighet att resa i bland annat Italien och Mellanöstern. Hon reser till Palestina. Och hon publicerar boken efter det, Jerusalem, 1901-2, vilket blir hennes internationella genombrott. Och i den här boken så skriver hon om en grupp bönder från Dalarna som emigrerar till Palestina. De lämnar sina gårdar som de har haft i familjen i generationer och reser till Jerusalem istället. Och den baserades på en verklig händelse under hennes tid. Hon får hedersbetygelse ganska tidigt. Hon blir hedersdoktor i Uppsala 1907. Hon får Nobelpriset i litteratur 1909, både som första svensk och som första kvinna. Hon köper tillbaka Mårbacka med Nobelprispengarna. Och hon omvandlar den från den här ganska enkla bondgården till en fin liten herrgård. Och Mårbacka står också fortfarande idag och är alltså ett Lagerlöf-museum som man kan åka till. Hon blir invald som första kvinna i Svenska Akademien 1914. Så att till skillnad från Strindberg som har en ganska kontroversiell karriär under sin levnadstid, så får Lagerlöf många utmärkelser redan under sin levnad och blir väldigt populär av
framförallt av folket. Liturgiket, kritikerna avskriver henne inte sällan som någon slags gullig liten sagotant, men hon blir väldigt, väldigt läst och omtyckt. Lagerlöf som pionjärkvinna är också involverad i kvinnorättsrörelsen. Bland annat så håller hon ett väldigt berömt tal vid internationella rösträttskongressen i Stockholm 1911, som heter Hem och stat, och jag tror att man kan lyssna på det på Sveriges Radios arkiv om jag inte minns helt väl. Hon är lokalpolitiskt engagerad hemma när hon flyttar till Mårbacka, så är hon med i kommunalnämnden och fattigvårdsstyrelsen i sin hemkommun. I och med att hon bygger upp Mårbacka som ett storjordbruk så blir hon också en av traktens stora arbetsgivare och har ungefär 30 anställda. Så att hon är inte bara författare och politiker utan också någon slags storbonde. Lagerlöf hade en enorm brevväxling. Det finns, det finns verkligen tusentals brev bevarade både på Kungliga biblioteket och på Mårbacka. Just nu håller de på med ett forskningsprojekt där de går igenom de drygt 40 000 brev som allmänheten har skrivit till Selma Lagerlöf. Så det håller man på att forska på just precis nu. Flera av Lagerlöfs brev har publicerats i böcker. Och framförallt de breven som hon har skrivit till sina två livskamrater. Sofie Elkan och Valborg Olander finns samlade i varsin publikation. Det är också en sån pionjärsak med Selma Lagerlöf. Men forskningen är nog hyfsat överens nu att hon faktiskt var lesbisk, vilket under den tiden när hon lever fortfarande inte bara liksom är normavvikande utan faktiskt olagligt. Så att hon var pionjär även där. Och de omnämns som livskamrater, de här två kvinnorna som hon har en väldigt bärande relation med under sin levnad. Den första är Sofie Elkan, som också var författare och som bland annat reste med Selma Lagerlöf på de här längre resorna som hon företog sig. Och den andra kvinnan var Valborg Olander, och hon var kommunalpolitiker och skrev också. Och Valborg Olander fungerade mångt och mycket som en slags privatsekreterare till Lagerlöf och hjälpte henne med liksom texter och ha hand om korrespondens och så. Det var väldigt roligt när den här boken om Valborg Olanders brev kom ut, det är inte så många år sedan, så hittade jag en artikel i Dalarnas tidning och ingressen lyder så här: så ljög Lagerlöf för älskarinnorna. Svartsjukan ryker, egoismen visar sitt nakna ansikte och dubbelspelet pågår oavbrutet i de avslöjande brev av samma Lagerlöfs hand som nu publicerats i volymen En riktig författare. De är ställda till Valborg Olander och visar hur fullkomligt hänsynslöst Selma Lagerlöf utnyttjade henne och styrde hennes liv i kärlekens namn. Samtidigt höll hon sin andra livspartner, Sofie Elkan, på gott humör med lögner och halvlögner. Det var så roligt skrivet, för det är som att det händer liksom nu. Det är någonting som händer nu, det är någon kändis som lever nu. Det är skrivet så himla engagerande. Så att det är också intressant. SVT gjorde en film för ett par år sedan som heter Selma, som handlar om det här triangeldramat. Får man kanske ta med en liten nypa salt eftersom det är en spelfilm. Men ändå, kan vara intressant att se. Om man ska titta på teman och stil i Lagerlöfs författarskap så sägs det att man kan se väldigt mycket av barndomens Värmland i hennes skrivande genomgående. Det Värmland som Lagerlöf växer upp i ligger otroligt avsides till med tanke på vilka kommunikationer som fanns på den tiden. Och det är ett väldigt utpräglat liksom klassamhälle där man har den här bruksstrukturen med brukspatroner som äger mark, och sen så är det folk som antingen arrenderar marken eller så är man torpare och liksom bara jobbar och äger ingenting, inte ens stuga man bor i. Så det är den miljön som hon återkommer till i sitt skrivande. Och i det här liksom ganska fattiga Värmlands, så det man har är framförallt en väldigt stark muntlig berättartradition. Att man samlas och berättar tillsammans, och man berättar skrönor och man berättar sagor. Och det här är ju hon uppvuxen med, och man kan se det väldigt återkommande i hennes texter. Teman som återkommer i hennes verk handlar ofta om någon slags gränser eller motsatspar, motsättningar. Och ett intressant exempel är boken En herrgårdssägen, som är en väldigt liten roman till sidantalet men väldigt stor i övrigt. Och den handlar om två olika personer. Det är Ingrid som är
föräldralös som har en ganska brokig bakgrund. Hon växer upp hos ett cirkuspar och sen hamnar hon som fosterbarn i en prästfamilj. Och Gunnar som är arvtagaren till ett sånt här bruk som alltså ska bli den nya brukspatronen. Och det enda han är intresserad av när han pluggar upp Uppsala det är att spela sin fiol. Och ett scenario när Ingrid bor hos den här prästfamiljen så råkar hon höra hur hennes fostermor talar om henne. Hon blir så slagen av sorg att hon faller ner som att hon vore död fast hon lever fortfarande. Så att alla liksom tror att Ingrid faktiskt dör och hon blir levande begravd till och med. Och jag tycker att det är så tydligt sätt som Lagerlöf leker med de här liksom gränsdragningarna och motsatsparen. Att inte ens gränsen mellan liv och död, vilket borde vara ganska klar. Det är inte klar när det gäller henne. Ett annat sånt typiskt Lagerlöf-drag ser man. Det som händer den här Gunnar är att han går in i någon slags galenskap för att skydda sig själv. Han råkar ut för en olycklig affär där han förlorar en massa pengar och han förlorar också fästmön som den kvinnan han har förlovat med. Och han blir liksom på något vis galen av den här sorgen och går bara runt på byn och spelar fiol och blir någon slags byfåne karaktär. Och tappar helt det här ansvaret han har mot det här bruket som han ska ta hand om. Så det är också det här liksom gränsen mellan galenskap och någon slags friskhet som inte är helt självklar. Och av olika typer av sammanträffanden eller ödet så hamnar Ingrid så småningom som tjänstefolk på det här bruket där Gunnar borde vara men inte är. Jag ska läsa ett stycke därifrån. Rätt som Ingrid tänkte så fick hon se en svart kursläde dragen av svarta hästar komma uppkörande till verandan. Hon såg jungfru Stava komma ut och nika djupt. Ur släden steg en gammal dam som bar lång svart sammetskappa med många lager och kragar över axlarna. Hon var krokryggig och hade svårt för att gå. Hon kunde knappast lyfta fötterna så mycket att hon kunde komma upp för trappan. Ingrid, sa nu Bergsrodinnan är Gunnars mamma alltså, och såg upp från stickningen. Jag tyckte mig höra att fru Sorg kom. Det måtte ha varit hennes klocka som pinglade. Har du märkt att hon aldrig har dombjällor på sina hästar? Bara en liten, liten klocka. Men man hör den. Gå nu ner i förstugan Ingrid och bed fru Sorg att vara välkommen. Så Ingrid kom ner i förstugan, stod fru Sorg och talade med jungfru Stava ute på verandan. De lade inte märke till henne. Ingrid såg med förvåning att den krokryggiga gamla damen hade något gömt under alla sina kragar som liknade svart krusflor. Det var mycket väl instoppat och undan gömt. Ingrid fick se noga efter innan hon upptäckte att det var ett par stora läderlappsvingar som hon på detta sätt försökte dölja. Flickan blev än mer nyfiken på frisören förut och försökte att få se hennes ansikte, men hon stod och såg ut över gården så att detta var omöjligt. Såg Ingrid dock, då hon sträckte upp handen mot jungfrun, att hon hade ett finger mycket längre än de andra och att ytterst på detta fanns en stor krokig klo. Sen följer ett samtal mellan fru Sorg och jungfrun på gården, där fru Sorg förvissar sig om att det inte skett några förbättringar på gården. Sonen är fortfarande förlorad och de har inte reparerat någonting. De firar inte jul fast det är juletid. Och fru Sorg känner sig väldigt nöjd med det här och säger att här är ett gott ställe, här trivs jag bra. Om några år ska här vara så att mina fåglar kunna bo i hela huset. Och det blir förstås någon slags liksom mardrömslik känsla. Och som läsare så jag kanske inte är helt övertygad om att Ingrid verkligen ser de här fladdermusvingarna och den här klon. För det känns ju nästan som att hon liksom blir så upprörd att hon ser saker. Samtidigt som bara namnet fru Sorg. Alltså det är verkligen sorgen manifesterat i en person. Eller i en varelse. Det är väldigt häftigt skrivet. Och det känns också som en typisk Lagerlöfsk grepp på något vis. Så fortsätter den här historien. Med sina gränsdragningar mellan liv och död och galenskap och friskhet. Och även den här väldigt bokstavliga eller fysiska manifestationen av sorg. Så att den är ju extremt realistisk på många sätt. Och Lagerlöf var väldigt intresserad av psykologi. Hon använde mycket av psykologi när hon liksom beskriver relationerna och konflikterna mellan karaktärer.
i sina böcker, samtidigt som hon också har de här romantiska rötterna och lägger in en övernaturlighet i sina historier som också hänger ihop med den här muntliga berättartraditionen i Värmland som hon är uppvuxen med. Så att, hon är liksom en blandning av många saker, vilket är väldigt spännande. Inte sällan så är det så att det är en kärlekshistoria, en kärlek med förhinder, och att det är de många kvinnorna som på något vis måste så här reda upp situationen och kanske offra någonting för att hjälpa den här mannen som kan vara hjälplös eller förlorad i galenskap eller i dryckenskap eller vad det kan vara för någonting. Så det återkommer. Lagerlöf återkommer också till temat uppbrottet från ett älskat hem, vilket om man vill titta biografiskt hon såklart själv har varit med om när hon förlorade Mårbacka. Och inte sällan så handlar det om relationer mellan till exempel far och dotter, som i Kejsarn av Portugalien, en av hennes mest kända. I den så är det en fattig torpare som får en dotter och blir helt liksom hänförd av detta livets mirakel. Han döper henne till Klara Fina och hon är liksom helt ofelbar. Och sen så när det visar sig längre fram att hon är ju faktiskt inte det, utan att hon sviker, liksom gör föräldrarna väldigt besviken, och jag ska inte berätta så mycket ifall man vill läsa det, men då går han också in i en slags galenskap. Så det är som att galenskapen är ett sätt att liksom skydda sig på något vis. Och det är den här liksom relationen mellan far och dotter som driver fram det. Och det kan också vara mor och son som det är i den här godsägen som vi tittade på. Så att de här föräldrabarnrelationerna är också återkommande i många av Lagerlöfs historier. Hon har en natursyn som man känner igen ganska mycket från romantiken. Det finns ett fint stycke i, ska vi se, var la jag just det någonstans? Här, Göste Berlings saga. Precis i början, när man får en känsla av hur naturen kan vara. Nu ska vi se. Det är precis i första kapitlet, efter den här berömda inledningen som jag läste om när prästen äntligen stod i predikstolen. Första kapitlet heter Landskapet. Nu måste jag beskriva den långa sjön, den rika slätten och de blåa bergen, eftersom de vore den skådeplats där Gösta Berling och Ekeby-kavaljerna framlevde sin lustiga tillvaro. Sjön har sin början ganska långt upp i norr och där är ett härligt land för en sjö. Skogen och bergen upphör aldrig att samla vatten åt den. Strömmar och bäckar störtar ner i den året om. Den har en fin vit sand att sträcka ut sig på, uddar och holmar att avspegla och beskåda. Näck och sjörå har fritt spelrum där och den växer sig hastigt stor och skön. Där uppe i norr är den glad och vänlig. Man ska bara se den en sommarmorgon när den ligger yrvaken under dimslöjan för att märka hur munter den är. Fortsätter den en ganska lång beskrivning. Man känner verkligen hur landskapet som hon döper första kapitlet efter är liksom nästan som en egen person, någon slags besjälat väsen. Och det är en ganska romantisk natursyn som man också kan se återkommande i hennes författarskap. Och det är mycket fokus på språket. Man känner att det är ett muntligt berättande även fast det är skriftligt. Men det är också väldigt realistiska skildringar av familjer som hamnar i liksom fattigdom eller i olycka på olika sätt. Så det är en blandning mellan realism och romantik av lite äldre liksom muntlig berättartradition, samtidigt som det är modern psykologi. Så att det finns en dubbelhet i hennes författarskap, vilket jag tycker är väldigt intressant. Det var ungefär det som jag hade tänkt att berätta om Selma Lagerlöf idag. Så, hoppas jag.